Hej! Jag är här för att berätta att det är alldeles för få svenskar som vet hur de mår egentligen. Och att många skulle kunna må mycket bättre och minska risken för hjärt-kärlsjukdomar om fler hade koll på hur de ligger till. Tidigare kunde det här vara lite bökigt att ta reda på, men nu har det blivit mycket enklare, för nu kan du göra en hälsokoll på apoteket. Du börjar med att boka tid här på apoteket.se. Och sen svarar du på några frågor. Som till exempel, hur mycket du rör på dig? Hur mycket frukt och grönt du äter? Och hur många glas öl eller vin du dricker i veckan? När du fyllt i hälsoenkäten så sparar du ner under din egen inloggning här på mina sidor. Och sen är det dags för själva hälsokollen. Det tar bara 30 minuter, men på den tiden hinner man med ganska mycket. Varsågod. Tack. En specialutbildad farmaceut tar ett totalkolesterolprov och blodsocker. Nej. Gjorde inte alls ont. Jag kör igång. Kolla blodtrycket. Och så mäter vi midjan. Andas ut. Det är allt som behövs för att räkna ut din personliga risk för hjärt- och kärlsjukdom. Sedan diskuterar ni vad du ska satsa på för att stärka hälsan utifrån dina behov och förutsättningar. Det behöver inte vara stora förändringar. Vi kan handla om att cykla till jobbet! Eller ta en frukt istället för bulle till kaffet. Ganska små förändringar kan göra stor skillnad. Och om du vill skapa nya levnadsvanor och behöver stöd, så kan du få hjälp med det. På apoteket.se har du fri tillgång till hälsolabbet. Här kan du sätta upp mål, följa upp och tävla med kompisarna om du vill ha lite extra motivation. Sen kan du göra en ny hälsokoll efter 3-6 månader för att kolla vilka framsteg du har gjort. Alla dina uppgifter sparas under din personliga inloggning som bara du kan komma åt, så att du kan följa din egen utveckling. Tack för uppmärksamheten.